Sjukdomen ändrade hela Mattias Sernholms utseende, exets reaktion. Mattias Sernholm ser idag annorlunda på tiden då han drabbades av alopecia, håravfall. I en ny intervju med Hänt tittar han tillbaka på hur de nära och kära reagerade. TV-snickaren Mattias Sernholm, 54, blev ett med svenska folket över 20 år sedan då han slog igenom i Room Service. Sedan dess har han fortsatt snickra i rutan bland annat i Sofias änglar, Helvetesresan och nu Stugdrömmar. Många av sina tv-framträden har han gjort tillsammans med sin parhäst Johnny Krigström, och Stugdrömmar är inget undantag. I skrivande stund håller de på att spela in säsong 2 av renoveringsprogrammet, denna gång dessvärre utan Sofia Wistam. Men det finns ett annat ämne som Mattias uppmärksammats för. År 2012 gick han nämligen ut med att han drabbats av den obotliga sjukdomen alopecia, som gör att håret ramlar av. Något som drabbade honom hårt då, men har gett honom en ny syn på livet idag. Det berättar han i en ny intervju med Hänt. Jag var helt förstörd när det hände. Det var länge sedan nu, men det tog tid att komma tillbaka efter det, säger Mattias Sernholm till Hänt. Efter sjukdomen följde svåra år, idag kan Mattias Sernholm se det positiva. Mattias känner medlidande med alla de som drabbas av sjukdomen, då han vet vad det gör med självförtroendet. Kanske framförallt om man är ung tjej. Såklart så var det väl lättare för mig som var 40-årig gubbe som kanske ändå måste bli flint en vacker dag, vad vet jag. Men det kändes som att det var en ofrivillig förändring och man hade inte kontroll på det överhuvudtaget. Nu när lite tid har gått har han dock fått en annan syn på det hela. Man kanske behöver en örfil ibland och jag tänker att det här kanske är på en lagom dos. De finns de som har det jävligt mycket jobbigare i livet, säger Mattias och fortsätter. Innan detta hade jag inte lika stor förståelse kring psykisk ohälsa, nu efter det här fick jag en liten smak av det. Jag vet hur det är att må jävligt dåligt, och inte ens vilja gå ut utanför huset. Så jag förstår alla människor som inte mår bra på alla sätt. Exfrun och nya flickvännens reaktioner, man tappar självförtroendet. Någon som bland annat hjälpte Mattias ur detta mörker var sambon Stina Sjölind. Henne träffade han kort efter att han drabbats. Det var skönt på ett sätt att känna så här okej, det är någon som tycker om mig ändå. Man blir ju osäker, man tappar självförtroendet. När Mattias fick sjukdomen var han gift med Ida, som han har dottern Ebba och sonen Erik med. Men det var inte orsaken att de gick isär, intygar Mattias lite skämtsamt.